Ja, men dels så känner man sig mycket mer uppmärksammad och man känner ju att folk bryr sig om verkligen hur man mår på ett mer vetenskapligt sätt. Ja, verkligen får svart på vitt alla värden, vad som verkligen händer i kroppen. Alltså i Rewell så styr man ju också behandlingsintervallerna på ett annat sätt beroende på hur resultaten ser ut. Och det är ju, då gör det att man optimerar behandlingen på ett helt annat sätt.